slöps kyrka antas vara byggd i början av 1100-talet eller kanske till och med i slutet av 1000-talet och är därmed en av de äldsta kyrkorna i Skåne. Under 1400-talet förändrades kyrkans utseende både utvändigt och invändigt. Kyrkan fick valv, ett nytt torn byggdes och två vapenhus i gotisk stil tillkom ett i norr för kvinnorna och ett i söder för männen. Men dessa är numera rivna. Till att börja med underhölls kyrkan av traktens bönder, men på 1670-talet blev kyrkan patronatskyrka åt Knut Tott, som stod för underhållet mot att han fick intäkterna från kyrkan. Han fick också rätt att tillsätta präst. Knut Tott hade även patronatsrätten för åtta andra kyrkor. Senare under strider mellan danskar och svenskar skövlades kyrkan och tömdes på inventarier. När Fredrik Bennet på Bälteberga under senare delen av 1700-talet blev patronus lät han reparera tornet samtidigt som kyrkan fick blytak. Men kyrkan var ändå i så dåligt skick att Lunds stift ifrågasatte lämpligheten med patronatsrätten. I mitten av 1800-talet ritade Karl Georg Brunius en korsarm mot norr. Denna ritning omarbetades senare av Betet som såg till att kyrkan även fick en tillbyggnad åt söder. På 1940-talet fick kyrkan nya portar och i början av 1950-talet byggdes vapenhuset om under ledning av domkyrkoarkitekt Eiler Grebbe. Något senare tillverkades de båda gallergrindarna i vapenhuset av konstnären Stig Ryberg i Kattvik. Predikstolen är tillverkad på 1600-talet av de skickliga träsnidarna Jakob Kremberg och den tyskfödde Statius Otto som bland annat var i den danske kungen Christian IVs tjänst. Statius Otto arbetade bland annat med de snidade fyllningarna i taket i stora salen på Fredriksborg och man tror också att han skapade praktsängen på Rosendals slott i Skåne som räknas till den skånska renässansskulpturens förnämsta arbeten. Här på predikstolen i Härslöps kyrka har han bland annat avbildat Marcus med lejonet och Lukas moxen. Här visas också uppståndelsen. När kyrkan i samband med en restaurering 1978 målades om invändigt i olika gröna nyanser utgick arkitekten från de gröna färgerna på predikstolen. Man tog då också fram och konserverade välbevarade romanska kalkmålningar från 1100-talet i absiden och på triumfbågen. I absiden är motivet Majesta Domini, Kristus sittande på en regnbåge med Livets bok i vänster hand och höger hand lyft till välsignelse. Maria och troligen också Johannes plankerar Kristus. I absiden finns också rundbågiga nischer efter igensatta fönster. Altaret är fristående, murat i tegel och med en kraftig häll av gotländsk kalksten överst. Och altartavlan är målad 1857 av den danske konstnären Christian Törestrup och föreställer Jesus efter återuppståndelsen tillsammans med de två lärjungarna vid måltiden i Emmaus. Orgeln är ursprungligen från 1857 byggd av Sven Fogelberg och ombyggd 1937 av Theodor Frobenius i Danmark samt restaurerad 1992 av Mortenssons i Lund. Kyrkans stora klocka av malm gjöts 1778 av Abraham Wetterholds och lillklockan, även den av malm är gjuten 1825 av Grönvall i Stockholm.